Allihopa och välkommen till en ny video. Idag tänkte jag visa mina squishies, för jag har typ 30 stycken. Och förlåt om kameran vinglar lite, men det är inte mitt fel för att ja. Så jag tänkte visa mina squishies och så. Så vi kör. Vi börjar med denna. Det är ingen squishy, men det är en stressboll. Den är jätteskön. Ja, den är inte, den är lite hård, men ja, den. Ja, sen nästa jag har är Eat Me Kex. Den är jätteskön. Inga defekter. Och så står det sig. Eat Me här, ni ser säkert inte, men. Inte så slow heller, men. Ändå jätteskön här och len och. Ja, rätt så slow, men ändå inte. Ja. Sen har jag en tiger, eller en katt. Den har en ganska stor defekt där, men ja. Och jag köpte då ett 20-pack, så då har jag, det är därför jag har så många, och sen har jag liksom 10 andra. Då. Den här luktar lite persika, det blir söt persika. Så den har jag. Sen har jag denna. Den är jättesöt. Med så öron. Så har choklad på. Typ. Slow. Lite. Ändå. Sen är det så två munkar, eller donuts. De är inte så slow rising. För mina munkar eller donuts är inte så slow rising. De här, det är först en rosa. Och den här liten defekt här. Och sen är en gul. Oj, oj, oj. Ja, sen är en gul. Förlåt för dålig video, verkligen förlåt. Men en gul. Sen har jag en glass. Den är ganska vit och sånt. Här nere, men. Alla squishies luktar sig. Ganska gott ändå. Vänta. Så säger karamell luktar de. Egentligen skulle jag filma när jag öppnade mitt 20-pack, men det kunde jag tyvärr inte. För jag hade inte min mobil då, alltså. Jag hade liksom inte lagret runt mig, och så kunde jag inte filma på kameran heller. Så, förlåt. Nästa jag har är den här maringen. De små är inte så slow, men. Alltså de mindre. Men den ser ut så här, och. Sen har jag denna. Det ser ut som en kaka. Rätt så slow. Den är jätteskön, alltså. Verkligen. Förlåt om jag andas in, men den känns lite som en marshmallow. Alltså verkligen förlåt om jag andas in. Sen har jag denna. Jätte cute. Den. Sen har jag två stycken dumplings. Den här är mycket mer vitare och nyare. Och jag säljer faktiskt en. Så det är bara att skriva ifall ni vill köpa någon. De har jag. Nu tappar jag massor. Sen har jag en gul hund. Ändå rätt så slow.
Nu kan inte jag visa här, men ändå. Gud vad jag darrar, förlåt. Förlåt om jag filmar lite långt ifrån också. Och om jag inte visar så noga, men den har jag. Sen har jag en sån här gul liten minibjörn som är jättesöt. Den är jättesöt, vänta. Den här. Sen har jag en orange liten toffla. En liten defekt där. Alltså vissa har lite defekter som jag inte visar. Men ganska stor defekt där. Inte så slow. Den är mer slow här. Än här. Men ja. Sen har jag en grön donut med strössel på. Förlåt för mina fingrar, men jag målar denna för att den färgen lite av den åkte bort. Åkte av. Men ja. Sen har jag panda. Eller sen har jag en pandafamilj. Och det är då en, först är det en, gud vad jag darrar, eller gud vad jag skakar, förlåt. Först har jag en, oj, först är det en stor pandavan, eller alltså det är en så här mellanpandavan. Jag vet att de inte är lika, men en mellanpandavan, den hade jag ändå sett, men en mellanpandavan, den är lite smutsig och sånt, men färgen åkte bort så jag målar den i. Blir lite konstigt i mina. Det är då en mellanpärlband. Jag vill ha en sån här stor pärlband med så 10 cm. Men jag tror att jag ska köpa det sen. Lite senare. Sen har jag min minipärlband. Men ifall det är någon som säljer billigt, billigt, billigt. En stor pärlband det man. Eller skriver ner. Så ser det ut. Den är ganska liten. Pärlband. Sen är det ett brödpärlband. Eller bröd, inte bröd pandaband. Men ett bröd panda, pandabröd. Alltså, alltså skorsen blir lite så här svarta för att mina fingrar är svarta. Men den här är inte så himla slow. Men den är jätte, jätte skön att bara klämma på. Och ja, jag älskar den verkligen. Så ser den ut och I'm in love. Ja, så ser den ut. Sen har jag en sån här orange. Det är inte riktigt någon skön. Den är lite hård. Men jag fick in mitt 20-pack så den har jag. Det är dessa som är kvar. Så, ja. Sen har jag den här gula donut med strössel på. Eller med så här lite vit. Så här. Korn. Som sagt, mina donuts eller munkar är inte så slow. Sen har jag två stycken såna här bröd, minibröd. Detta först är lite hårt. Och detta är nyare och inte så jättehårt. De har jag. Ja, och sen har jag en orange fisk. För att jag pausar ibland, men det är för att alla stör mig. Jag blir så jäkla arg. Alla stör mig, bara kommer in i mitt rum och säger, vad ska jag äta nu? Men ja, sen har jag en orange fisk. När man fick squishen var de ganska så här klibbiga, men... Sen har jag denna. Så en liten pink bear. Nej men en så jättesöt björn. Sen har jag en Rilakkuma.
Det ser ut lite som Rilla Kuma Cake. Ni ser det liksom flera lager, men den är jättesöt. Jag älskar den. Ja, den har jag. Sen har jag en rosa pingvin. Nej, vad säger jag? Kanin. Flera lager av den där, som ni kan se. Du är rätt så slow. Sen har jag de här två som är från Instagram. Hehe. Bara de som är från Instagram, andra från Wish. Kan jag direkt säga, och några andra är från några andra ställen. Men jag denna. Den är från Instagram då, och denna. Det är ett bröd. Dock trodde jag det skulle vara större och det är inte så slow. Men ja. Sen till min favorit-squishy som, alltså den är så jäkla skön och det är min nyaste. Det är ett Pikachu Faceband kallar jag den. Den är ganska stor, typ 10 cm. Det här är en medium och det här är en stor. Ni ser ganska skillnad. Och liten, ser ni? Yes. Men den är jätteskön, den känns verkligen som en marshmallow. Ja, och den är jätteslow. Den är jättebra. Som ni ser. Vänta. Gud, förlåt. Så det är alla mina squishies och jag hoppas ni gillar videon, så hörs vi i nästa video. Hej då! Squishy lover!